ska vi tala om kärlek, eller kanske mer beskrivningen av kärlek. Vilka är egentligen bäst på att sätta ord på den här känslan? Ja, olika generationer beskriver onekligen kärlek på olika sätt. Och äldre är faktiskt mest romantiska. Det visar en ny avhandling av Per Boström, språkforskare vid Umeå universitet. God morgon, eller god förmiddag. Välkommen till oss, Per. Hur märks det att den äldre generationen är mer romantisk än den yngre? Ja, i min studie så har jag ju bland annat tittat på att de äldre pratar mer om kärleken som en kraft. Någonting som drabbar en, någonting som får en att falla för någon. Den kan vara som en sjukdom nästan. Jag är tokkär i den här personen och jag ser inget annat. Det är det enda jag ser i livet just nu, det är den här personen. Jag är helt förblindad av kärleken. Mm. Så här kan man tänka sig att det är en mer romantisk bild av kärleken helt enkelt. Hur beskriver du yngre då? Jag tänker säga, man sa väl tokkär de är. Ja, precis. Nej, de yngre, de känns mer pragmatiska på något sätt. Mer praktiska. Det är som att det är viktigare att vara kompatibel med någon. Det är viktigare att saker ska vara rätt och att det ska klaffa. Att det ska kännas som att allting är 100% helt enkelt. Vad tråkiga de yngre är, det måste jag säga. Men den konstigaste metafor för kärlek som du har hört då? Ja, alltså jag gillar ju den som hela min avhandling heter helt enkelt. Det här är ju dött tåg liksom, är det någon som säger. Och här är det många lager så att säga. Det är någon resa som sker här, men tåget är dött så det leder ingenstans. Och vad är det som är dött? Är det relationen? Är det kärleken? Är det någonting emellan dem? Vad händer här? Det är väldigt intressant tycker jag. Mm. Vad är bästa beskrivningen av lycklig kärlek då? Ja, det var en bra fråga. Någonting gemensamt skulle jag säga. Många deltagare pratar om det just som ett gemensamt resande. Vi har ett gemensamt mål. Vi har en tydlig resa. Vi har gemensamma nämnare längs den här resan. Det är ingen som tar någon avstickare och otrogen, utan vi är liksom tillsammans hela vägen. Så att säga. Nu kör vi, så att säga. Per, tack för att du var tillsammans med oss på den här resan. Då. Vår resa fortsätter några minuter till.